Öyle. Du verkar lite frånvarande. Hallå? Plötsligt är du aldrig hemma längre. Plötsligt är det när du skiter i hela världen, liksom. Skiter i? Alltså, vilka är det jag skiter i? Ja, inte vet jag. Ungarna. Rufus. Mig. Det vet du bäst själv. Alltså, jag trodde att du stöttade mig i det här. Ja, det var när jag trodde att det skulle vara som allt annat i vårat liv. Slött och meningslöst. Alltså, vi har pratat om det här. Vad är jag utan dig? Om du försvinner. Du gör ingenting. Nolla som inte ens kan få ett riktigt jobb. Alltså, vadå? Alltså, du kan ju massa bra saker. Massa. Ja. Som vadå? Precis.